Vi befinner oss i Gällivare. Solen skiner. Himlen är blå. Vad det är skönt att leva då. Nej, vi håller på att köra ett litet, vad ska jag säga, myspass på spår som går runt undret här. Oerhört njutbart. Kall snö. Och som sagt, och solsken. Det biter lite lätt i ansiktet. Så här ska vi nog kunna klara oss. Det var 100 meter extra. Ja, det var säkert mer. Så brant upp så var det inte. Här är det inte så brant. Jag är det rätt platt hela vägen, tycker jag. Ja, fantastiskt. Det är perfekt spår idag. Och så nypistat. Igår var det inte så fint. Var ni här igår? Ja, inte här bort var inte, men jag vände en bit bort här. Dream Town! If I was a dream or two, if I was a dream or two. Cut. Får de stå och götta så här i solen lite grann. Tror du skina kommer få färg, Andreas? Ja. Ja. Det är klart de får. Ja. Det är UV-strålen. Exakt. Du vet, det här vitbelaget kommer vara rosa. Lika rosta som du är. Jag är inte rost. Jo. Här har vi en som njuter. Fan, på elda och sol och... Vad njuter du mest av? Eldningen eller solen? Eldningen. Okej, okay, bra. Och rök luktar också. Kolla, vet du. Det är... Vad är för dag då? Onsdag är det. Det är onsdag, ja. Ja. Dagen innan sprinten. Precis. Sprintuppladdning. Ja, exakt. Men du eldar egentligen bara för skojs skull, eller? Ja. Nej, jag ska grilla lite. Ja. Det är smaskigt. Hoppas vi. Vi får väl se. Vadå hoppas vi? Det är alltid kul att elda i alla fall. Ja. Tycker du, ja. Busen. Bra att du sköter eldningen, så ska jag och Andreas göra ordning i våra skidor för testen. Vad är klockan? Jag vet inte. Klockan är 2. Nu steks det. Både i solen och på grillen. Ja, steks överallt. Ska byta namn. Pyromanas. Ja. Klubben ska byta namn till IK Stek. Ja, vad fattar det. Ja, det var ju det har varit en sak som kunde göra det här bättre. Det är två förresten. Okej. Okay. En kittel med kokkaffe och ett par skidor på fötterna. Faktiskt. Så att det liksom blir jobbigare att röra sig runt grillen, det är ju fantastiskt. Och så skulle det inte varit en grill då. Man skulle suttit med köttet på en pinne så, snurrat. Det är ingenting som hindrar det egentligen. Jag har ju inte sagt att du får inte stå med skidorna här, Alfred. Nej, fast det är ju betong. Man kan inte... Ja, men du vill ju ha det jobbigt att röra dig runt grillen. Ja, man måste röra sig hela tiden, för vinden växlar som fan. Man får... Man drar in... Det är som att ögonen suger åt sig röken. Mm. Det här blir en fin lunch det. Det här blir fin check. Vi får se. Du har inte smakat den. Så gjorde vi när vi var i... Det blir alltid fin check när jag lagar mat. När vi var i Värmland, det var en stuga där, Andreas. Ska vi käka där? Kan du vänka med Karl och vlogga här? Tack. Jag är med. Jag vloggar inte. Nej, för det här som drar till stadion. Så. Så, det är... Nu är det lördag.
Det var ju vansinnigt kass. Jag tänkte tyvärr. Suger inte så mycket då. Tyvärr, suger stenhårt. Nu ska jag spara rösten. Och langa dricka. Så jag röstar med den här. När rösten är tillbaka. Så vi kör en biro. Carl. Bra, kom igen. Strax innan 12 här, igår, söndag. Och idag är det alltså måndag, det är kväll. Klockan är 10 ungefär, jag har just hämtat tvätt. Jag samlar på mig en del här nu när vi är borta 10 dagar då. Hur som helst, vart ska jag börja? Vakna upp i torsdags och kände mig skrovlig i halsen. Och sen gick det ganska fort, så blev jag dålig. Och hade till och med en släng av feber här i fredags tror jag. Så det blev ingen 5 mil på mig. Vansinnigt besviken. Och fick jobba på ganska mycket faktiskt för att inte låta besvikelsen rinna över där. När de andra i klubben och de andra i stugan skulle ladda för att åka så fort som möjligt på deras 5 mil. Istället fick jag stå vid sidan om. Och det blev väldigt påtagligt när startnummer 26 inte dök upp. För det var jag då. Det blev väldigt påtagligt när jag såg 25an passera och att det inte kom någon efteråt. Så var jobbigt att tänka att det skulle varit jag som skulle dratt ut där. Men jag blev lite distraherad ändå när jag istället kunde langa dricka till Alfred, Andreas och Johannes som körde. Och också gjorde det väldigt bra. Alfred blev 16:e. Så väldigt, väldigt fint lopp av honom. Och Johannes gjorde en väldigt bra 5 mil han också. Och Andreas väggade inte, vilket han sa var en stor framgång. Så det får vi applådera stort för. Men som sagt, för mig då, väldigt surt att missa säsongens största mål. Det känns lite bättre nu, men ja. Det är trist i alla fall, så det jag kan göra nu är egentligen att rikta allt fokus för att åka så bra som möjligt här nästa vecka i Bruksvallarna. Då är det SM på Teamsprint och fjälltopploppet, 36 km över fjället där. Så det satsar vi på då. Nu ska jag kurera det sista av rösten här. Tacka för mig och den här veckan, så hörs vi senare nästa vecka.